Det var en trädgren som släckte hela Helsingborg i en halvtimme under torsdagsmorgonen. Enligt Eon hade grenen blåst in och slagit ut två matarledningar i Mörarp, vilket orsakat kortslutning. Vid 8:30 kopplades strömmen om och stadsdel efter stadsdel kunde tändas upp igen. Strömavbrottet skapade dock viss tumult. På knutpunkten till exempel fastnade någon i en hiss och det blev en del spårändringar efter att tågen stått helt stilla. På Skånetrafiken befaras att tågförseningar och spårändringar kommer att hänga kvar hela förmiddagen.